Hallå, säg hej då. Vad fan. Ja, hej. Hej! Så fan, jag hoppas det här kommer ut på YouTube nu då. Ja, där borta är ni. Oj, första videon kommer fan gå till helvete. Det fanns en jävla blåbärsknä. Jag fan tar det vägen där. Så. Vill du filma på oss? Ja, fan kom då, krullhuvud. Jag sa krullhuvud. Jag bara kom då, krullhuvud. Men det här är på YouTube. Jag vet inte fan. Ja, men gör det. Var det där på YouTube? Fan. Nej, men att man kan klippa. Vi klipper lite sen. Lite så här. Run, run! Här är min BMX som har fålmärke. Ja, och där har vi en Hampus. Spice, spice, spice. Nej, jag filmar solen. Kör då, krullhuvud. Du, jag kan fan kalla dig krullhuvud. Jag kan ju kalla dig krullhuvud. Du skrattar ju. Den är kvart i. Kvart. Alltså 45 då. Den är kvart över. Nej, den är kvart. Ja, cykla. Vad fan ska jag cykla här för? Jävla tin. Gör något coolt nu då, fan. Vi kan grava grejer också, gör vi faktiskt. Men det gör vi fan faktiskt. Vi gör faktiskt trick. Och kan damma volter, vad fan, jag kan ingen volt. Jag kan bara framåt volt, fan, nästan sideflip. Fast jag landar aldrig på fötter. Men han däremot, den där killen, han kan ju backflip, frontflip, sideflip och nästan halvskruv. Och han där, han kan nästan ju bakåt. Och sämst på allt, tycker jag. Han kan inte säga det, det heter acceleration. Fan. Det är hur jävla långt den här blir, den är snart 3 minuter. Det kommer bli 5 minuter. Okej. Nej, 3. Vill köra längre video så Isak visar stjärnan. Men stjärnan är bak. Stjärnan, jag har det. Ja, okej. Hej då, nu är videon slut.